Hej, jag heter Lennart Levander och jag är en av närpoliserna här i Sundbyberg. Tillsammans med Sundbybergs kommun och förvaltaren så har vi fått möjlighet att göra en serie filmer som handlar om otryggheten och brottsligheten här i Sundbyberg. Vi träffar ganska ofta sundbybergare som beskriver sina känslor kring otrygghet och brottslighet på ett sätt som inte vi känner igen. Därför ska vi under den här serien filmer försöka avliva några myter om brott och vilken verklighet som faktiskt ligger bakom. Sverige har blivit säkrare. Brottsligheten minskar. På nästan samtliga områden har risken för människor att utsättas för brott minskat. Särskilt gäller det så kallad vardagsbrottslighet. Brottsligheten minskar i hela länet, vilket även gäller Sundbyberg. Ändå upplever många att brottsligheten snarare ökar. Hur ser verkligheten ut egentligen? Låt oss ta reda på det. Vi träffar ganska många människor som upplever att det är otryggt och att det sker väldigt mycket brott. Så vi vill verkligen slå hål på en myt om att brotten bara ökar eller att de blir grövre. Det är inte vad vi ser. Och vi som då har möjlighet att titta på det här med statistik och jämföra med dåtid, vi ser att brotten ökar inte, utan som det är en bra plats att bo på. Vi tror väl delvis att det här kanske kan bero på den bild man får genom titta på tv och läsa tidningar. Det gör att folk tror att det sker i större utsträckning än vad det gör och utifrån sin tur påverkar tryggheten. Om jag läser tidningen så fastnar ju mina ögon på saker som upprör mig. Det är klart att det är det som väcker människors uppmärksamhet och det är också det som naturligtvis blir ett säljargument för media. Man läser ju i lokaltidningar och sådär, att det händer ju grejer vid tunnelbanestationer och sådana saker. Och även rån vid bankomater och så vidare. Man hör ju väldigt mycket att det är inbrott och sådär. De kommer in till affärsinnehavarna och hotar dem med både knivar och pistoler och så binder de dem och så lägger de dem någonstans. Tror du att brottsligheten har blivit värre de senaste 10 åren? Ja, tror inte du det? Jag tror den har ökat. Jo, det tror jag. För jag läser i det tidningen varje dag. De grova våldsbrott vi läser om i media är väldigt ovanliga. Dessa våldsbrott är till mycket stor del krog- och alkoholrelaterade. Och varje incident leder ofta till flera anmälningar. Faktum är att över 60% av brotten i Sundbyberg är stölder. Och då med en slagsida åt bilinbrott. Är du nykter, skötsam och rör dig ute så är risken för ett oprovocerat överfall otroligt liten. Så jag önskar att du inte ska oroa dig för det. Det påverkar din livssituation så mycket. Alla flesta brotten begås ju för att det är så väldigt enkelt att begå dem och det finns otroligt många tillfällen. Speciellt när vi rör oss i sån här miljö då, och bilinbrotten som är den särskilt mest anmälda brottsligheten i alla kategorier, så där har man ett gyllene tillfälle själv att påverka risken genom att vara konsekvent och alltid tömma sin bil på det som är värdefullt eller som kan locka tjuven. Tillfället gör tjuven. Du eller den människan som drabbas av ett brott har ganska ofta bjudit på det här tillfället och kan själv göra väldigt mycket för att minska tillfället för brott.
En ökande benägenhet att anmäla brott kan också ge jordmån för att statistik påvisa ökade brottsfrekvenser inom vissa områden. Ja, det är mycket som händer här i Hallonberg. Mycket brott. Många tjuvar, bankrån. Är det farligt att gå ut när det är mörkt här? Det beror på. Så det är bara om du går mitt här i centrum, då är det inte farligt. Om du springer bort i skogen så är det farligt. Farligare. Trots att sundbebärarna blir fler så minskar den anmälda brottsligheten. Jag tror att man kan gå till sig själv. Hur många gånger har jag drabbats av ett brott? Hur många av mina bekanta har drabbats av ett brott? Tittar man på det här så kommer man att finna att brotten är sällsynta och min oro för att drabbas av brott är ofta överdriven.